2237 eller 2215. Vid början av år 2010 var folkmängden i en kommun 28 000. Ett år senare var den 26 600. En tjänsteman på kommunkontoret gjorde två prognoser för folkmängden i början av år 2012. Prognos A. Folkmängden under år 2011 sjunker med lika många procent som under år 2010. Usch. Folkmängden under år 2011 sjunker med lika många procent som under år 2010. Det är skillnaden. Folkmängden under år 2011 sjunker med lika många personer. Aha, oh, förlåt. Tänkte väl. Personer ska det vara. Okej. Jag tänkte att jag har... Hur stor skillnad är folkmängden ger de två prognos? Vi tar prognos A först då. Så har vi 28 000. Subtraherar med 26 600. Så får vi 28 000. Sexhundra, 1400 tänkte jag. Ja, den sjunker med 1400. Så alltså minskning är det här. Okej, så 2011 måste vara så här. 26 600, så det här med 1400. Så 26 600 subtraherar med 1400. Så det är 25 200 stycken invånare 2011. Den andra prognos B. B, så får vi kan använda förändringsfaktor genom att dividera nya värdet och gamla värdet. Så kan ni förändringsfaktor är lika med nya värdet är 26 600 dividerat med 28 000. Så 26 600 dividerar med 28 000. Så får jag 0,95. Så för 2011 får jag 26 600. Det består 0,95. Alltså nya värdet. Så för att räkna nya värdet jag måste multiplicera förändringsfaktor och gamla värdet. Just nu, vår gamla värdet är 26 600, alltså 2010. Vi är på väg till 2011. Så vi multiplicerar med 26 600. Så får jag 25 270 invånare. Den här B, vill ni lösa den på annat sätt, så här är det annat sätt att lösa. Vi kan använda den här triangeln här. Att vi måste ha förändringen. Så vi har vi förändringen. Då tar vi skillnaden. Om vi kan göra skillnaden här nu då. Skillnaden från 28 000. Där är skillnaden nu då. Kan vi skriva. Vi behöver inte räkna den. Det blir 1400 dividerat med det gamla. Så har vi 28 där. 28 000. Så får vi 14 dividerat med 280 egentligen där. Så har vi 0,05 procent.
blir det 5%. 0,05 multiplicerar vi med 100%, det blir 5%. Och det här får vara för 2010. Nu ska vi titta på förändringen i2011. Men vi vet redan att det ska vara samma förändring. 0,05. För att räkna det nya värdet så vi måste räkna 5% av den som är nu gammal. Så är vi 100% just nu. Får vi 26 600. Och 1% av den är 266 stycken. Så 5% av den blir det 266 multiplicerar med 5. Så har vi 1330 stycken. Så för att få ny den här nytt värde. Ja just det, nu kom det från. Det var lite svårt den här. Den här processen är mycket, mycket lättare. Men den här processen som jag gör nu, nytt värde nu. Är skillnaden mellan det gamla, alltså 26 600. Subtraherar med det nya. Eller förändringen. 1330. Så får vi 26 600. Subtraherar med 1330. Så fick vi också 25 270 invånare. Så, ja, det är upp till er. Det var svårt för mig att göra på det här sättet. Det här är väldigt, väldigt enkelt för mig att göra i B. Så om vi svarar på de frågorna då. Prognosen. Prognos A. Ger 25 200 invånare. B. Ger 25 270 invånare. Och skillnaden mellan dem är, som ni ser här redan, 270. 25 270. Och den andra är 25 200. Så får vi 70 personer skillnaden. Det vet inte jag om det är kanske politiker som vill ha mer. Så jag skulle välja prognos B. Det vet inte jag. Vilken andemål man använder den här prognosen då.